Välkomna upp på Stigberget och sista Styverns trappor. I den här delen av stan utspelar sig en stor del av handlingen i Per Anders Fogelströms klassiska Mina drömmars stad. Staden väntade på den 15-årige pojken som ännu inte sett något av dess härlighet och på alla andra som sökte sig till den. Den fanns i deras drömmar och bjöd alla möjligheter. Men en ung pojke varken kunde eller ville se att de flesta var mörka, att glädjens och livets möjligheter var mycket färre än sorgens och dödens. Pojken drömde, staden väntade. Så inleder Fogelström den här första delen i stadserien. Fem böcker som skildrar Stockholms historia från 1860-talet och 100 år framåt. Den här 15-årige pojken Henning, han är huvudperson i första delen och han kommer hit till den här delen av Södermalm. Här ligger idag faktiskt P.A. Fogelströms gymnasium, uppkallat efter författaren. Och hans ande på något sätt svävar i luften här. Platserna som finns omnämnda i stadserien kan vi idag besöka. I en helt annan stad förstås. Idyllen i parken här bakom mig är något annat än det armod och den svält och de umbäranden som befolkningen fick kämpa med här uppe på 1860-talet. Det är en stad som förändras snabbt under slutet av 1800-talet. Befolkningen växer, industrialiseringen tar fart, arbetarrörelsen tar sakteliga form. Den här trappen, sista Styverns trappor, finns omnämnd också. Den låg ner vid hamnen och gick upp här på berget. Och sista Styvern, det var en krog som låg nere vid Stadsgårdskajen. Där kunde man spendera en sista slant eller styver på en sup innan man begav sig ut till sjöss. Eller innan man tog trapporna upp på berget här. Det är här uppe som Henning och Lotten bosätter sig och bor större delen av deras liv. Och Tummen och Matilda, de andra karaktärerna. Och i huset alldeles bakom här så bodde Per Anders Fogelström själv på Fjällgatan 30. Med utsikt över staden. Här fanns också hans bibliotek med Stockholms böcker och skrifter som han så småningom kom att skänka faktiskt till Stadsmuseet. Där kan vi genom hans egna källor ta del av stadens historia. Och här har vi hans terrass som finns uppkallad efter honom, Per Anders Fogelströms terrass, med den kanske allra bästa utsikten över Stockholm. Och inloppet här till staden. Jag vet inte vad ni säger om den här utsikten, men jag säger i alla fall att detta är mina drömmars stad.